Jag heter Soraya Hashim och jag jobbar på Rättviseförmedlingen. Hur ofta går du på ett museum? Inte superofta, men oftare när jag var yngre än när jag var yngre. För att jag tyckte verkligen inte om museer när jag var yngre. Jag rakt av hatade museer när jag var yngre. Och sen så började jag jobba på ett. Och mitt jobb var att få in andra sådana som mig själv. Just folk som kanske ofta inte går på museer av olika skäl. Så då lärde jag mig att tycka om museer väldigt mycket. Men jag är ganska sur och grinig när jag går på museer. Jag kan vara lite så här kritisk. Bara, varför hatar du museerna? Nej, men problemet för mig var att jag kände mig så himla utanför när jag gick på museer. Jag kände inte att de var för mig. Jag var 20 när jag började jobba på ett museum. Och fram tills dess så hade jag blivit medsläpad av skolan och min mamma och sådär. Men det var liksom som att språket var aldrig till för mig. Det de visade var aldrig någonting som riktade sig mot mig. Så då var det så här, men vad gör jag här då? Och om språket är på ett sätt där det liksom riktar sig till en viss grupp, som kanske är den som alltid kommer på museerna, då är det ju väldigt lätt att alla där som inte tillhör den ganska snäva gruppen känner att så här, men jag känner mig bara dummare när jag går härifrån än när jag kom in. För museers jobb är ju någonstans att sprida kunskap. Och det är det som är så coolt med museer, är att de sitter på så himla, himla mycket kunskap. Så den känslan är så otroligt trist. Och vem vill vara i ett sammanhang där man inte känner att man är välkommen? Så. Vad vill du bevara på ett museum i framtiden? Jag vill att museerna jobbar på att bevara föremål som har en ganska stor bredd och mångfald. Alltså både i tid, alltså närifrån, det beror ju på vad det är för museum, vad det är för slags museum naturligtvis. Men också liksom olika typer av föremål som kanske har tillhört olika typer av människor från olika klassbakgrunder, olika religioner, olika hudfärger, kön, ålder, allt möjligt, så att man just får det här, den här känslan av att vi alla hör hit. Där det inte bara är liksom, ja, men den här gamla kungens prylar. Och hur tror du att museumen ser ut om ungefär 10-20 år? Du, jag tycker jag hör mer och mer att folk liksom vill jobba med de här frågorna. Så jag tror att det kommer vara ett större inkluderingsarbete. För jag känner att liksom samhället överlag börjar bli bättre på att se att vi består av fler än vad vi tror. Liksom, eller vad vi har gått omkring och trott. Så jag tror att museer kommer bli mycket bättre på det här. Och jag tror att jag hoppas det i alla fall. Tack så mycket. Tack ska du ha.